Hej och välkomna tillbaka till Nordic Fishing. Jag heter Mark och det här är min kanal om abborrfiske, abborrfiskerelaterade grejer, tekniker, prylar, beten, spön. Ja, men allt det där roliga som jag i alla fall älskar och som jag vet att många av er andra också är väldigt intresserade av. Gillar ni sånt, lämna en tumme upp och prenumerera på den här kanalen så lämnar jag ut content härifrån varje vecka. Dagens video tänkte jag göra om mjukbeten, för det är ju något som är brutalt populärt när det gäller abborrfiske. Alla vi fiskar med det året runt och det fångar mycket stor och ofta fisk. Så idag tänkte jag säga lite om saker man kan göra eller köpa eller fixa med för att få sina mjukbeten att räcka lite längre på kroken, fånga lite mer fisk för bete och spara lite mer pengar. Vi kör! Sådär, välkomna in till mig. Vintern vägrar släppa sitt grepp här nere. Vi hade mycket varmare förra veckan. Och nu när jag tittar ut så ligger ett ganska rejält snötäcke ute igen. Det ser visserligen ut som det droppar lite från taken, men den vill inte släppa sitt tag om södra Sverige ens en gång. I alla fall inte här på östkusten där jag bor än så länge. Vilket är tråkigt då förbudstiderna kommer allt närmare och hinner man inte fiska nu i januari, februari så blir det då inget fiske i Kalmarsund, ska jag säga, tilläggas. Januari, eller ja, december var egentligen is, så jag fiskar en gång i december. Sen är det januari, februari, mars, april, maj. Så det är 6 månader då som fisken har fått vila på gott och ont ute i sundet. Säkert bra för mycket av fisken, inte lika bra för hälsa och mental stabilitet för oss som gillar att fiska mycket. Och då hoppas vi att fisket i sommar istället skulle bli och i höst bli kanonbra och att det blir en strålande bra lek och att det där störningsmomentet med massa båtar i januari, februari, även om jag tror att det är en väldigt liten påverkan, så får man väl se det positivt helt enkelt att det blir så bra som för fisken som möjligt. Ja, till dagens tema då så tänkte jag göra en video på med lite tips eller man ska kalla det för att ha sina mjukbeten längre, att inte behöva köpa nya. Vissa av de här är ju inte alls billiga och det är ju nästan mer regel än undantag att ju dyrare och finare betena är, ju snabbare går de också sönder. Och vissa saker går att förbättra eller få upp livslängden på och andra saker är svårare, men väldigt många av de importbetena, de dyra japanska betena till exempel, eller kanske till och med amerikanska, är ju väldigt, väldigt mjuka gummit. Och vilket oftast resulterar i att en eller två fiskar och sen är betet borta. Och det finns absolut saker man kan göra även där. Och de ska vi titta lite på idag. Men det här gäller ju alla prisklasser. Det här går att göra med alla typer av beten. Även med hårdare gummi. Och kommer också få dem att räcka längre. Så här är generella tips egentligen för hur man kan få ut så mycket som möjligt av sina mjuka beten per bete. Så att ni, inte om ni inte vill, precis som jag gillar att ha tjockt med beten som ni kanske ser bakom, så kommer man klara sig längre på varje paket i alla fall och inte behöva köpa nya beten lika mycket. Det första tipset och egentligen ett enkelt som är irriterande enkelt skulle jag säga, som jag inte hade någonsin hade tänkt på själv först när jag såg det. Det här var ju kanske, jag vet inte om det var ett år sedan eller något, jag såg det första gången och jag tänkte att det här kommer ju säkert någon tips om på Instagram eller så här. Men jag har inte sett någon, i alla fall inte i Sverige, tips om det här busenkla knepet för att få sina beten att räcka längre. Och som sagt, ja, det är så enkelt att man nästan blev irriterad på sig själv att inte jag hade tänkt på det innan. Och det är när man fiskar på jigskalle, gärna vanlig sån här rund jigskalle, och sen vilket typ av bete det man har, det spelar ingen roll, men det behöver, om det är en sån här keeper, så det händer ju ofta säkert att precis för er som mig, om man, precis, man har lite mjukare beten, att betet ganska snabbt efter ett par fiskar börjar glida ner på den här keepern, att det går sönder inuti och ja, men att jiggen vandrar bakåt så här, och helt enkelt att man får byta jiggen till slut eller kapa en bit och få in den lite längre in för att den här ska få nytt grepp igen i gummit. Knepet som jag fick se då från Matt Stefan, tror jag det var, jag såg det, så jag ska inte ta åt mig någon som helst cred för det här, förutom att jag inte har sett någon här ta ut i alla fall, så det är att man, när man trär på sin jigg precis som vanligt, så mäter man ut, ja, men ungefär där ska den komma ut nu. Kollar vi på det och så sätter man in den så här. Och trär upp den på jiggskallen. Men det man
ska göra nu då, som jag inte hade gjort och som han visade, är ju att man vrider huvudet på jiggen helt åt sidan så här, inte drar på det rakt upp utan vrider det på sidan helt och trycker upp jiggen och så vrider man den på plats så här, för det spåret som skapas när jiggen träs på då av baitkeepern, för den river ju i gummit, det är inget att säga om. Den kommer ju skapa ett spår. Nu hamnar det spåret, ja, här på sidan. Och där baitkeepern sitter nu, då är det helt solitt framför baitkeepern. Och det finns inget spår eller ingen trasighet eller någonting framför här nu. Vilket gör att jiggen sitter mycket, mycket, mycket bättre på kroken. Och det är liksom, det här säger ju sig själv. När man ser det, att det här, varför gör man bara inte så här? Så bara genom att vrida betet när man trycker upp det och sen vrida tillbaka på plats så kan man få sina beten och jiggar, och speciellt då kanske lite dyrare jiggar, att sitta ja, men, tre gånger så bra skulle jag säga. I alla fall de klarar sig mycket, mycket, mycket längre på kroken nu när baitkeepern sitter så som den ska och den har inget trasigt framför sig utan den sitter förankrad i gummit och har helt solitt framför sig. Det är det första, enklaste och mest irriterande tripset. Att jag som sagt, alltså, vad fan har jag inte tänkt på det här för innan? Och nu har jag inte sett någon dela med sig av det, så här får ni det. Säkert många av er har sett det kanske på andra kanaler om ni kollar utrikeskanaler. Men ja, så enkelt är det i alla fall. Och vi kan väl ta nästa tips på en gång, för det går ju att göra här med. Det är ju som ni ser att väldigt många gör. Det är ju att sätta superlim på krok eller på kroken när man trär på betet. Och väldigt många limmar ju bara liksom längst fram här. Man lägger på limmet bara vid skallen. Jag gillar att lägga lite lim, speciellt på beten som är lite fastare i gummit. Är det väldigt mjuka beten, då ger det inte så mycket effekt för att de rivs sönder ändå. Men har man typ som Renshad, som är ett mjukt bete men som ändå är rätt bra bett i gummit eller vad man ska kalla det, lägger man utom lite lim på hela krokskaftet i tillägg till att göra till exempel så här och lägga lite lim, då sitter den här ja, men, tills den faller i bitar mer eller mindre, så sitter jiggen på kroken. Så att superlimma sina beten, jättebra sätt att få dem att räcka längre. Har man lite fastare beten, lägg lim lite på skaftet, väldigt mjuka beten, då kan man lika gärna bara limma längst fram i krok eller i nosen där jiggen sitter fast mot huvudet, det kommer ge lite grann. Men väldigt mjuka beten går ofta sönder i bakkant här i tillägg, då hjälper det inte så mycket att de sitter bra i huvudet, utan kroken kommer bara hänga och slänga ändå. Och det är nackdelen med dem, och fördelen blir då att de fiskar väldigt bra. Men att också superlimma sina beten kommer också ge extra mycket på lite mer fast gummi, lite mindre på väldigt mjukt gummi. Men det är också ett bra tips. Nästa tips är att fiska med beten som är gjorda i TPE. Det vill säga sån här super stretchigt material som nästan inte går att få sönder. Det håller ja, men tills man tappar det mer eller mindre, beroende på vad man väljer. De här håller ju, jag har haft beten liksom som suttit riggade i min låda som jag har använt i två eller tre säsonger utan att de är slut än. Bara man håller dem någorlunda torra så de inte rostar i betet. Eller så kroken inte rostar i betet. Men TPE-beten, och det finns ju idag från massa olika märken. Seaman är ju det mest kända, skulle jag säga. Jag har väl liksom introducerat det, och det kommer ju liksom från 2,5 tums små kärdar. Det är trailers till chatterbaits, det är kräftor, det är minnow styles, det är nedriggar i massa olika, det är creature baits. Jag har långa maskar, korta maskar, stora jiggar, små jiggar. Det finns hur mycket som helst att välja med från Seaman i TPE, för alla deras beten är ju i TPE. Sen finns det andra märken som Bite Oblique, som har jättebra TPE-jiggar. Och det kallas, ja men de säger TPE på de här. Seaman kallar sig Elastec. Jag vet att Striking, Seaman gör ju beten åt Striking, de har också. Nikko, japansk märke, det som jag visar det här, Lichen. Också ännu mer skulle jag säga, Nikko är ännu fastare i gummit än vad Seaman är. De är helt sjukt
hållbara. Liksom pansarvagnshållbara är Nikko faktiskt. Lite dyrare än Simon, det är också gjorda i Japan. Men också superfina, supermjuka bitar. Här är deras Leech, vilken jag gillar. Som är amen, en igel helt enkelt. Den är, amen, ni ser hur den kanske ser ut här. Den är platt och har lite sådana här former som en igel. Går att fiska på alla möjliga sätt, som att fiska en mindre worm eller en nedrig. TP-materialet är, som många känner till, inte bara väldigt stretchigt utan också högflytande. Det finns några sjunkande varianter, inte så värst många, men sinkers. För den som vill ha en sjunkande mask till en nedrig, till en shaky head eller till en wacky, så finns det också sjunkande TP. Men då blir de extremt, extremt, extremt salta. Och efter ett tag, om man fångar ett par fiskar och fiskat med dem ett tag, då tappar den till slut så mycket salt att den blir flytande. Men där har ni också tips. Att köpa en sinkers, klippa den i hälften och sen ta ut ganska mycket salt och sätta på en liten rund jigskalle eller nedskalle. Testa det. Det betet, när det är saltet är ur, är det så mycket små luftfickor och hålrum betet att det blir så otroligt mjukt. Det suger upp luktmedel väldigt bra. Det är relativt högflytande, men det är helt brutalt mjukt. Mycket mjukare än de vanliga Siemens-betena. Så det är ett, blir ett jäkligt coolt bete. Så det är ett tips till er som gillar att testa nya saker. Sinkers, klipp i två, ta ut allt salt. Och ett bra sätt att göra det är lite ljummet vatten eller fingervarmt vatten. Och stretcha den ut väldigt många gånger under. Och sen skaka den. Och sen skulle jag säga på med lite Procure eller annat doftmedel. Procure är min favorit. Och låt dem ligga och dränkas in i det här. Så har ni ett riktigt coolt maskbete som är helt sjukt mjukt och har dragit åt sig massor av lukt. Sinkers från Siemens är det. Fick ni ett extra tips? Och det sista tipset egentligen som jag tänkte ge er är att använda beten som har sån här skruvfäste om man har fiskar med mjuka beten. Alltså man skruvar på betet. Det här är en swimbait-skalle från Sixth Sense. Men det finns ju massa olika varianter. Men just att man skruvar på det istället för att kunna dra den rakt bakåt gör att det här på riktigt mjuka japanska gummi, så typ som Kitec till exempel, så är det här det absolut bästa sättet att få dem att sitta, tycker jag. Med skruvade fjädrar, eller vad man kallar det här. Så ska man skruva på det, och det finns ju både i shaky heads, det finns i vanliga jiggskallar, men också för den som vill fiska Texas-riggat eller på något sätt på någon rigg där man har en weedless presentation, så finns det också i vanliga wormhooks. Det är från Decoy och den heter Decoy Makisasu Worm 30, tror jag minns han. Riktigt, riktigt bra krok. Jag gillar den till men Kitex, OSP, Deps, alltså väldigt salta japanska beten som väldigt snabbt går sönder. Då är den här kroken riktigt, riktigt bra, och jag kör den på Free Rig, på Carolina Rig kör den mycket. Ja, men tekniker där man kastar långt och tar i ganska mycket, för betena slits mycket. Kanske lika mycket i kasten som att fisken tar på dem. Så alla sådana tekniker gillar jag verkligen, verkligen här kroken. Den kommer i alla storlekar man behöver för abborrfiske. Den har ett brett och bra gap och klarar de flesta beten. Inte kanske de största kärjigarna, men i övrigt alla fiskar, alla beten som jag fiskar på de här teknikerna som jag nämner, så går den skitbra. Och det är framförallt Kitex och OSP's beten som jag tycker att är väldigt, väldigt mjuka. Väldigt, väldigt bra. Som passar mycket bra till den här typen av krok. Och det sista tipset för idag är att det finns ju också såna här skruvar att köpa från massa olika varumärken. Det här är också från Decoy och den heter Worm Holder. Och den skruvar man in i betet. De är ganska långa när man kommer. Jag klipper av en bit av de här. Jag ska visa hur jag gör. Klipper av en liten bit så här bara. Jag hoppas ni ser någorlunda okej. Okay. Så när jag klippte av en bit så skruvar jag bara in det i
där jiggskallen ska sitta liksom i så här i betet längst fram. Så skruva in den här så långt man vill, och nu var det här längst ut på änden så nu hade den en liten ögla som jag inte brukar använda. Sen klipper jag av, ja, men har jag något som sticker ut så klipper jag av, så att jag bara har liksom ett par, en eller ett par centimeter med sån här skruv inne i skallen. Klipper av den här och trär kroken genom den här spiralen sen. Och har man dessutom en liten keeper då, så hakar den ofta upp sig i spiralen. Och då har du fått en slags, ja, men spiral eller fjäderhållare till betet, trots att du inte har på kanske din favoritkrok eller din favoritskalle. Vanliga jiggskallar har ju väldigt sällan sån här skruvskallar. Eller skruvbeteshållare. Så då tycker jag att de här är ett superbra knep att få jiggarna att räcka mycket längre. Och ju mer man skruvar in, desto längre räcker jiggen då, för desto mer bett får skallen och mer så sitter fast i jiggen. Så det är ett jättebra sätt, och det här går ju att använda om och om igen sen. När jiggen ändå till slut är slut, om kvarten blir avbetat, då är det bara att ta ut den hela skruven man har haft och skruva in i nästa bete. Så det är ett superbra knep att få såna här typ Easy Shiners eller andra, ja, men supermjuka beten. Funkar ju på lite hårdare beten också, men framför allt de här supermjuka betena att räcka en, två eller tre fiskar längre med ganska litet ingrepp. De här är ju inte superbilliga, så att köpa ett paket sånt här som inte kostar så mycket betalar väldigt snabbt igen sig, bara man får behålla några beten lite längre. Det var mitt sista tips egentligen, för då försöker jag hålla det hyfsat enkelt, men några sätt att spara pengar och få ut ännu mer av sina mjuka beten. Om ni tyckte det här var något för er, att det finns någon av de här grejerna som ni kommer använda, lämna gärna en kommentar om det, ni känner till det. Eller om något helt annat, det är väldigt roligt med alla kommentarer jag brukar få på mina videos, plus att det hjälper mig i alla algoritmer. Men jag försöker svara på allt ni skriver på varenda video i kommentarerna, så passa på att ställa era frågor där. Är det en fråga som ni har, så är det säkert en fråga som någon annan också vill ha svar på. Då kan de oftast läsa i kommentarerna hellre än att alla DMar mig på Instagram, där jag också får väldigt mycket privata meddelanden med frågor. Så har ni någonting, skriv alltid i kommentarerna, för då kan fler personer se det. Och så blir det lite mindre tryck på mina privata meddelanden. Det var allt för idag. Hoppas vi ses om en vecka igen. Ta hand om er där ute. Så hoppas jag att den här snön försvinner snart.